Hur påverkas bolagen av inflationsspöken, nya fraktrutter och ett sämre konsumenthumör? Idag får ni ett börslunch på stan. Varmt välkomna. Det är den 21 maj. Vi vaknade till ett börsrally i Asien med koreanska börser som var upp över 8%. Här i Stockholm är vi väl upp 1,5 ungefär, även om vi inte riktigt vet eftersom Stockholmsbörsen har haft en del tekniska problem. Desto bättre då med ett generöst dubbelupplägg här i Börslunch. Vi är på ABGs investeringsdagar med småbolagstema. Vi har med oss, eller vi inleder programmet ska jag säga, med två vd i form av Per-Arne Andersson, vd för Svedbergsgruppen, står bredvid mig, och Henrik Hjalmarsson på Midsona. Jag tänkte vi ska prata lite, ni har ju lite olika konsumentmålgrupper båda två. Hur mår den svenska konsumenten? Vi är ju lite försiktigt optimistiska då och har varit en litet tag efter liksom ett par år med lite tajtare plånbok, så tycker vi liksom kombinationen av någon slags återhämtning i förtroende, lite mer plats i plånboken har gjort att konsumenten är lite mer villig att spendera. Det är liksom vår bild. Sen är det klart, det händer mycket just nu, men vi tänker att konsumenterna är lite så kriströtta så att man fortsätter lite grann på den inslagna vägen. Per-Arne, håller du med? Jag tänker att man behöver lite större plats i plånboken för era produkter. Ja, det stämmer. Jag tror att man har krisen ganska medvetet i huvudet. Man är lite försiktig när det kommer till sällanköpsvaror. Det skiljer ju lite från Midsonas produkter. Och, så man har nog den här i huvudet, i alla fall på den svenska marknaden, att räntan kan vara rätt hög. Vi har rätt stor belåning i Sverige på sitt hushåll generellt och rörlig ränta. Så man är lite försiktig så i den. Det är väl det man känner. Och klart, den oron som är, den är inte bra. Är det nybyggande man vill titta efter att det ska komma igång, eller är det snarare renoveringslusten i hushållen? Ja, för oss är det är ju renoveringslusten och att man vill liksom byta bostad och sådana saker. Och tittar vi då, och jag tror liksom, nu är det lätt när man är i Sverige och vi har ett svenskt bolag här också, eller två svenska bolag, så att man tittar mycket på den svenska marknaden. Men ser man i Holland, England och nu i lite andra geografier än förra veckan, så ser det lite annorlunda ut. Jag säger att svenska marknaden är hårdast drabbast, eller konsumenten här. Men och hur länge kan man som bolag hantera och leva med en konsument som är försiktigare? Alltså vi har ju ganska lite marknadsandel, så det är bara att ta marknadsandel, och jag tycker vi gör det bra. Det är ju det vi jobbar med, att hela tiden hitta nya kundgrupper, nya produktgrupper, och det gör vi ju på ett bra sätt. Så att Man förstår ju att konsumenten kan vänta med att köpa ett nytt badkar ifall räntan är hög eller man är orolig för framtiden. Riskakor, blodsaft, olika typer av lite funky kosttillbehör. Är det viktig central konsumtion eller en lyxprodukt? Alltså jag tror ju liksom kombinationen av förändrade konsumentbeteenden, lite mer så makrodrivna långsiktigt, men där man ändå ser att yngre konsumentgrupper prioriterar en del saker lite annorlunda. Tillsammans med, och det gör liksom då kanske att en del av de här produkterna flyttar lite längre ner i Maslows behovshierarki och blir viktigare. Jag tror det tillsammans med, som jag sa, det finns ett visst mått av i de här mindre inköpen, i alla fall som vi representerar i förhållande till badrum, visst mått av kriströtthet, och liksom att man kan inte prioritera bort sina ekologiska chiafrön hur länge som helst, utan vid någon punkt så vill man leva sitt liv igen. Chiafrön har gått från en lyxprodukt till ett centralt mänskligt behov alltså. Ekologiska chiafrön och majskakor och rödbetsjuice är essentiella, helt rätt. Helt klart. Men är det så, när vi ändå har haft det här kriget, och som du Per-Arne är inne på, att man ändå är mycket mer medveten om att vi har haft det sämre ställt eller liksom mindre pengar i plånboken. Har ni märkt av något förändrat konsumentbeteende här bara sista tiden? Alltså det är ju saker som har hänt i branschen, så är det ju. Det man kan säga är, nu är vi ju lite i liksom utifrån Midsonas perspektiv, lite på samma ställe som Per-Arne, så tillvida att vår totala marknadsandel är förhållandevis låg i många av våra kategorier. Inte i alla, men i en del av dem. Så det finns ju alltid möjlighet för oss att växa med den. Men det är klart att man har sett under liksom att konsumenter har tradat ner, man kanske köper mer billigare av butikernas egna varumärken. Discount har ju en rätt så lång, alltså tittar vi på Axfood, det är ett bra exempel, där liksom Willys har haft en lång trend av att växa i en discount-trend. Så det finns sådana. Men det jag tror framförallt vi ser är att landskapet slits isär. Alltså framförallt i en marknad som Sverige som är relativt stor för oss. Där det har varit en väldigt homogen liksom mainstream-marknad till att bli från det billigaste value-erbjudandet till premium, och att det finns mer att hämta om man som företag gör ett bra jobb och tappar in i den potentialen. Är det så på badkar också? Finns det liksom budget?
Och lyx, antar jag att det finns. Ja, det finns ju i den. Du har ju rätt stor variation på vad liksom ett badkar kostar eller om du tar badrumsmöbel så också på det sättet. Och här gäller det liksom att vara på rätt ställe. Vi är ju inte absolut där nere utan det är liksom mid, low, mid, high och det är vi ju alla geografierna på något sätt för att kunna täcka den delen. Den är ju den attraktiva för oss. Så den är... Hur oroade är ni för inflationen eller ett stagflationsscenario? Hur mycket tänker ni på det? Alltså, jag är alltid paranoid. Så att vi försöker förbereda oss liksom hope for the best, prepare for the worst. Jag är inte jätteorolig i det korta scenariot. Ur vårt perspektiv så är ju liksom en omedelbar inflationschock som en resultat av det som har hänt i Hormuz är än så länge för oss liksom hypotetiskt skulle jag säga. Men det är klart att hålla den här i sig så kommer det att bli ett problem i många branscher, inte bara för oss. Och därför är vi såklart, vi har ju börjat sätta planer och förbereda oss för ett scenario där vi måste ta möjligen rätt så kraftfulla åtgärder. Som? Ja, alltså det vi har sagt från vårt perspektiv är att hamnar vi i det läget så kommer vi att prioritera pris och marginal. Och vi vet ju dock att tar du mycket pris i vår marknad så finns det en risk att konsumenter tradar ner och kanske väljer lite billiga alternativ. Men vi tror långsiktigt att det är rätt för oss att vi prioriterar vår marginal och försöker hålla den och hålla vår prisposition. Och sen så får vi ett tillfälligt dipp för att det händer någonting så får vi hantera det. Liksom. Intressant. Dina tankar på samma fråga. Ni har ju varit väldigt bra på att försvara marginalerna. Och det är absolut det viktigaste. Då får man, jag håller med Henrik precis, då får man ta liksom nedsida lite på omsättningen. Man måste försvara marginalerna. Och det har vi gjort framgångsrikt tycker jag i det här fallet. Sen är det så kan man vara i någon geografi där du i det här fallet inte riktigt når upp på volymerna. Nej, men då måste du ta strukturgrepp i det fallet kanske. Så det måste man till försvara marginalen. Det är liksom prioritet hela tiden. Jag tycker det är spännande. Ni gick ju in i Tjeckien i förra veckan. Ni har ju gått in i ganska många geografier där andra svenska bolag typiskt sett har haft svårt att lyckas. Egentligen 2 frågor. Dels hur kan ni identifiera nya marknader och vad är det ni gör som andra misslyckas med? Nej, alltså vi letar ju efter att hitta ett Svedbergs i varje geografi. Så att säga, att hitta ett någonstans topp 5-bolag någonstans som är ett familjeägt bolag, drivs på bra sunt sätt med långsiktighet och det har vi hittat bra bolag och sen har vi en decentraliserad modell. Jag tror att vi är ganska bra på att utmana bolagen på rätt sätt. Så kan vi hitta olika lösningar, kan vi göra på det här sättet för att få dem att utvecklas på ett positivt sätt. Och det tycker jag vi har gjort. Både vårt holländska bolag, det danska och också det brittiska framförallt med Roads då, har gått liksom väldigt positivt. Så att och sen är det, vi kan inte betala bäst, det är jag ganska tydlig med, utan den som har sin baby och vill lämna det i en ny hamn, då är vi en perfekt hamn för det. Men du pratade så såg man en bild på olika segment i Svedbergs med olika marginaler. Det ser ganska olika ut. Svedbergs, alltså själva Svedbergsdelen av Svedbergsgruppen ligger lägst i den grafiken. Kort reflektion, är det ett problem och vad gör man åt det? Där vi ska upp till 15% i Svedbergs och det vi kommer att titta på. Vi har ju tänkt att marknaden skulle kanske komma tillbaka lite fortare. De kanske inte gör det på samma nivå. Och då får vi titta över struktur. Titta på hur ska vi se till att få en nivå där vi ligger på 15% på Svedbergs. Så det är vår ambition, helt klart och tydligt. Era marginalmål är också en bit bort. Har varit så ett tag. Ja, det är sant. Vi har ju flyttat oss de senaste 2 åren i rullande takt. Eller 4 procentenheter mot de målen, typ sånt där. Men vi har ju fortfarande faktiskt drygt 4 procentenheter kvar. Så att vi har, i vårt fall så kommer vi att jobba med struktur, men vi har också en väldig uppsida på att jobba med i en heterogen verksamhet med mix och att sälja rätt saker där bruttomarginalen kommer att hjälpa oss. Men en fråga där, för jag tittade lite på er portfölj. Jag tycker att det ser ganska spretigt ut. Alltså ni har dubbla blutsaftbolag, ni har shampoo, ni har te, ni har riskakor. Bör det vara, alltså, kan det få synergieffekter när ni ändå är rätt små? Alltså vi pratar ju, en av de koncepten som jag har introducerat är ju den här förmågan att jobba i en segmenterad värdekedjemodell. Där jag ju tror väldigt mycket på en förmåga att lite inspirerad av Arne Svedbergs kunna driva de starka lokala varumärkena mycket lokalt. Där vi från koncernen blir duktiga på att utmana, utveckla, driva best practice. Men att det är starkt lokalt ägarskap och förankring med starkt resultatägarskap. Och samtidigt kunna ha kanske ett fåtal varumärken som vi skapar koncernsynergier och använder vår europeiska plattform. Och min uppfattning är att gör vi det på rätt sätt så kan vi hantera komplexitet
komplexiteten. Och jag tror strukturellt där vi finns i marknaden så måste vi lite kunna, jag säger inte att vi behöver exakt så många, men vi måste kunna omfamna komplexiteten och använda det som en fördel. För det är i viss mån vår fördel när vi kämpar mot en del av de stora livsmedelsbolagen, där ju komplexiteten alltid är en fiende. Där kan vi liksom spela rollen mellan entreprenören och the big corporate. Ja. Nej, men för det jag funderar på är ju till exempel att så här, när du tillträdde så var du inne på att man skulle kunna sälja Friggs för typ ert dåvarande börsvärde. Jag tänker att när det är så här spretigt att det blir svårt att synliggöra värdet i portföljen. Ja, det finns ju alltid en sån risk, tror jag. Sen är det klart att det vi agerar i någon mån är ju en förtroendebransch. Och det är ju någonting som vi vill jobba med för att visa det där. Men jag tror att i vårt fall så handlar det också lite grann om att kunna titta på kanske de positioner där vi inte har lyckats skapa och visa värde. Och att visa för våra aktieägare att antingen så kan man det långsiktigt eller så kanske man ska göra någonting annat med dem. Så i den månen finns det kanske en potential för oss. Jag tänkte vi ska avsluta den här diskussionen innan vi byter segment i programmet med en kursgraf på våra gäster. De är ju kusiner i någon bemärkelse. Ni har Stena som storägare båda två. Och visst är du vinnare i alla fall i det kortare perspektivet på börsen? I det kortare perspektivet tror jag, ja. Så det beror lite på hur vi sätter tidsperspektivet här. Så jag är tacksam för tidsperspektivet. Och vi är tacksamma för att ni har varit med, Per-Arne Andersson och Henrik Hjalmarsson. Lite nyheter, Nicke? Ja, men stort tack. Så ska jag ta en titt då på marknaden. Stockholmsbörsen upp i linje med övriga Europa. Som Gabriel nämnde såg vi ett tech-rally i Asien i morse och marknadens ögon såklart på chipjätten Nvidias rapport som kom in igår kväll. Både omsättning och resultat för första kvartalet kom in bättre än väntat och det här diskuterades i börsfrukost i morse. Stark rapport. Alltså det är ett jättebolag som växer omsättningen 85% jämfört med samma kvartal året innan. Det är ju få liknande bolag som finns där ute. Jag kan inte tänka mig något. Men på det stora hela var det ändå i linje med vad marknaden hade räknat med ungefär den här gången. Så att det fick ju ingen större kursreaktion i eftermarknaden där. Ja, förväntningarna i inpriset är ju då skyhöga också. Men de guidar ju också på att det fortsätter med stark guidance för Q2. Jag tror många kollade väldigt mycket på att bruttomarginalen höll uppe eftersom det finns i marknaden brist på memory och det i så fall skulle kunna betyda att de måste köpa in dyrare för att möta sin egen efterfrågan. Men det höll upp bra, de guidar även på att det fortsatt kommer hålla upp bra, vilket liksom lugnar marknaden generellt. Vi vill nämna lite svenska bolagsnyheter också. Asmodee lyfter på sin rapport, redovisade både starkare omsättning och justerat ebit-resultat än väntat. Och där så kommer man har föreslagit att man ska dela ut pengar. Kinnevik stiger. Bolaget har nu bekräftat att Helena Saxon, Investors tidigare finanschef, är en av kandidaterna för vd-jobbet. Så det är mycket spännande som händer. Vi får se om vi får ett slutgiltigt besked där kommande dagar. Ja, spännande annorlunda process. Precis som i Börslunch idag där vi bytte in två färska avbytare i form av Alice Beer och Benjamin Wahlstedt som står bakom mig, eller bredvid mig. Ni är båda analytiker på ABG. Roligt att ha er här. Ni följer ju bolagen som vi nyss pratat om. Alice, några tankar ifrån föregående konversation? Nej, men det som är intressant nu med Midsona skulle jag säga är att de drar i så många spakar samtidigt. De har ju satsat mycket på att, lite som du har varit inne på, förenkla portföljen mycket för att kunna, men då har de fått lite volymbortfall. Sen så drar de även i M&A första gången på väldigt länge, kostnadssparingsprogram, rykande affärs-vd och CFO. Så att det är mycket som händer i bolaget samtidigt som ska bli väldigt spännande att se hur allting blir exekverat. Ja, många spännande följdfrågor där, men dina korta tankar från föregående diskussion? Ja, jag tycker Per-Arne är ju klädsamt ödmjuk i diskussionen om det här UEC, det tjeckiska bolaget som annonserades förra veckan att skulle bli en del av gruppen. Gruppen har ju en stark historik av att integrera bolag, köpa bolag till attraktiva multiplar och sen förbättra bolag. En av börsens bästa förvärvare skulle jag säga, eller en väldigt bra förvärvare på börsen i alla fall. Ja, det kan man nog argumentera för i alla fall. Ja, men ni följer ju båda konsumentbolag, men då lite olika sektorer. Jag funderar lite på hur viktigt är det att konsumenten kommer tillbaka nu för de bolagen ni bevakar?
Jo, men det får man väl säga att det är viktigt. Det finns ingen konsument, finns ingen konsumentbolag heller. Så att säga. Jag tänker, hur uthållig kan man vara på den svenska marknaden? Ja, men en tanke som jag får när jag hör den frågan, det är ju att konsumenten är stark, det är ju inte inprisat i aktierna överhuvudtaget. Och där tror ju vi att marknaden har en kanske lite för försiktig vi. Vi har gjort en produkt på svensk konsument specifikt för 2026. Det är lite som det Henrik var inne på där med Midsona med konsumenters psyke och lite att man blir lite trött. Någonting som vi har fokuserat väldigt mycket på inför 2026 är just att titta på inflationssiffror och konsumenten. Ja, men de förstår inte riktigt hur bra de mår än, utan de tror att de mår mycket sämre än vad de gör. Och det vi har kikat på då är att vi har ju reallöner som är upp, men sen så har du ju räntor som är ner. Trots det så har du skyhöga sparkvoter på nästan all time high som det har varit. Anledningen som vi ser till det är ju mycket att upplevd inflation har ju varit senaste åren 10 procentenheter högre än vad inflationen faktiskt har varit. Och det vi såg då är att det här började ju ungefär när matpriserna började skena. Och du hittar en förklaringsgrad där på liksom 70%, vilket är helt absurt egentligen. Så det tror ju vi nu inte är jättekonstigt egentligen. För att du går in i en ICA-butik 3 gånger i veckan. Du har en väldigt tydlig bild av vad kaffet ska kosta. Och det gör det mycket för psyket, även om det inte gör så mycket för plånboken. Därmed tycker vi att den här matmomssänkningen är väldigt spännande, just som du säger, för att konsumenterna faktiskt ska börja komma tillbaka. Om konsumenten skärper sig då och kommer tillbaka, räcker det för att Midsona ska nå sina mål som de aldrig lyckas nå, om man ska vara lite krass och elak? Men det kommer ju vara väldigt spännande att se. Jag tror att mycket, för att de ska nå 8% så krävs det att de kommer tillbaka, absolut. De måste kunna få upp lite skalbarhet och få in lite mer volymer. Men sen med det sagt så har de gjort ett stort arbete internt med att göra sig av med olönsamma kontrakt och väldigt lite kontraktstillverkning och liknande. Göra sig av med gamla produktionsfaciliteter. Så att de har gjort mycket internt som kan slå bra, men det krävs absolut att volymerna kommer tillbaka för att vi ska kunna se ett 8%. Jag är nyfiken på Svedbergs. Hur stor fråga är skuldsättningen i bolaget? Nej, egentligen ingen just nu. Så att säga. Jag har bara räknat lite löst på det. Svedbergs kommunicerade ju inget pris egentligen för det förvärvet som de gör nu förra veckan. Men jag tror att efter förvärvet är sagt och gjort så 1,5 gång ebitda ungefär. Bör inte vara något för dålig gissning i alla fall. Båda verkade ju ganska inne på att det är bättre att förlora vid försäljning och försvara marginalen. Svedbergs har varit bra på att försvara marginalerna under några tuffa år. Några reflektioner kring det? Nej, men det har de, och mycket av den observationen kommer ju från den geografiska diversifieringen. Tittar vi på Svedbergs isolerat, alltså Svedbergs som varumärke, det var någonting du var inne på också, så har ju marginalen kontraherat så kraftigt. Men det är också på en topline som har gått från 600 miljoner ungefär 2022 till 400 miljoner 2025. Lite drygt. Så med det i åtanke så kan man nog faktiskt säga att de har varit ganska duktiga på att försvara marginal. Alice, du nämnde recenta förvärvet, eller jag vet inte om vi uttalade det, men att Midsona har slagit in på förvärvstillväxt, är det liksom en kursändring som är symbolisk för hela bolaget? Jo, men det tycker jag ändå. Det var flera år sedan nu de gjorde M&A och det har ju ändå alltid varit en stor del av deras långsiktiga tillväxtstrategi och någonting man har väntat med att de ska komma tillbaka till. Sen med det sagt så de hade ju mycket problem där efter 2022 liknande med väldigt mycket balansräkningsrisk. Nu ser vi ju en jättefin balansräkning och då har ju en nettoskuld som är nere under 1 gång ebitda. Så det är fint att se att de kommit igång igen. Och sen så hoppas vi på att de den här gången lyckas göra mycket förvärv som innebär då marginalkomprimerande. Spännande. Marginal är den nya svarta. Exakt. Något annat ni kommer att hålla koll på? Nu har vi snackat om 2 bolag huvudsakligen. Ni följer rätt många konsumentbolag båda två. Någonting ni kommer spana lite extra efter idag och imorgon på de här dragningarna och presentationerna här? Oj, någonting som vi kommer spana extra på. Men jag ser fram emot att grilla Per-Arne på rotavdraget och potentiella synergier i UBC, det här nya förvärvet. Ja, men generellt så skulle jag väl säga att det är väldigt spännande just nu att titta på vilka kategorier inom konsument som växer. Om det är liksom IT-tjänster, om det är transporter, om det är mat eller om det är resor. Och det är något som vi följer väldigt noggrant. Så att det ska bli kul att se från lite olika småbolag vilka det är som ser effekterna först. Om man då räknar med att det har en konsument som mår lite bättre. Tror ni på småbolagens revival nu efter år av ökenvandring?
Ja, men jag får nog säga att jag känner mig positiv. Jag tänker mycket e-handlare. Det är ju, alla e-handlare är ju småbolag. Handlar på en 10% rabatt mot Omni eller fysisk retail, men förväntas ha en dubbelt så hög vinsttillväxt fram till 2028. Så den setupen tycker jag låter attraktiv, helt klart. Ja, jag kan då tycka att de har straffats lite väl mycket nog senaste åren. Det börjar se lite så här orimligt ut. Perfekt. Ja. Spännande. Tusen tack Alice och Benjamin för att ni var med den här dagen. Och kul att vara ute på stan. Så kul att vi återvänder till studion igen imorgon och fortsätter med ett klassiskt börslunch därifrån 11:45. Precis som vanligt. Hej då! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.